Jag har en aktier som är på bevakning och det är Hennes och Mariet. H&M har jag haft en nedgående trend väldigt länge. Jättefin bulltrend. Och sen 2015 så vände det gick ner. Men här nu i alla fall då. Vi fick in en botten på 4 september och sen en högre botten här den 1 november. Om man tar och kollar. Tar fjärde där och dit då. Så är det lite över 40 dagar. Det är ju 30 cykeln som går in där. Jag brukar ju säga ju det att få en högre botten inom, ja helst ska vara lite över 30 dagar. Så kan det vara intressant att kika på omslag. Det är ju först när vi går över den här toppen 17 augusti där. Som ja, mer långsiktigt signal för uppgång. I det långa nu så har jag gjort fortfarande lägre bottnar och toppar. Så jag är lite inne på att köpa en liten position när vi får en stängning ovanför 210 kronor. Och då borde hajken blir grön på det. Så får vi se var det tar vägen. Kikar vi in CC-indikatorn så är den på låga värden. Kollar vi in squeeze-indikatorn för lite momentum så har vi en högre botten än den också. Han har inte börjat att runda av. Så det kan man också vända. Eller man kan vänta på det för att köpa för uppgång. Yes, så min tanke är att köpa. Jag får en stängning ovanför 210 kronor. Ja, och min target kommer att bli att försöka komma över de här topparna. Så får vi se. Skulle man köpa då, om han har en aktie under bevakning så måste man ju ha i tanken att trenden går neråt. Och man blir lätt överkörd då. Yes. Jag tror på det. Köp över 210 kronor. Yes, det har vi koll på. Hej svejs.